Det här är Kockums gamla emaljfabrik i Ronneby som har blivit ett kulturcentrum. Här finns massor av olika aktiviteter. Just det här är grafikverkstaden. Mm. Den här gången är Sydsvenska journalen på resande fot. Vi kommer att ta med på en tur på ett flytande stadshotell. Mm. Och Sydluffan tar oss med ut i den blekingska skärgården. Och Dr. Rock vimlar med bästa polaren Wilmer Rex, frontfigur Nisse Hellberg på de många musikklubbarna i Köpenhamn. Mm, det blir det. Konst, teater, litteratur. En ny litterär tidskrift ser dagens ljus den här veckan. Mm, men vi börjar med en resa. Blekinge, det är närheten till vattnet. Genom skärgården, ut till Östersjön. Östersjöländernas närvaro den är påtaglig, inte minst med tanke på alla båtlinjer österut. Och det är inte bara långtradarchaffisar som tar båten över, utan när några anställda på ett av Ronnebys största företag ska ha riktigt kul, då är det Polenfärjan som gäller. Jag tänkte jag skulle dansa och dricka lite goda drinkar. Framförallt så är det den billiga spriten framförallt som lockar mig. Varför jag tura? Företaget betalar. Det är väldigt dåligt med ställen just i Småland att spela på faktiskt. Så därför spelar ni på sådana här båtar istället? Ja, vi spelar överallt. Där de vill ha dansmusik. Vad är det största problemet med att spela på en båt? Det är väl om man blir sjösjuk, vilket jag lätt blir då. Ni vann uttaget här till SM i dansband. Vad betyder det för er? Ja, det betyder ju väldigt mycket i och med att vi inte har hållit på med en sedan 1 februari tillsammans. Så att det är ju ett jättelyft för våran del. We've got a lot of people in who are drunk. And it was difficult for me on stage, being an illusionist. So I came onto the stage while I was performing one of my major illusions and tried to spoil the routine. Jag förstörde inte artisterna, va? Utan jag försökte delta lite försiktigt, va? Är det här Blekinges roligaste grej egentligen? Nej, det är det väl inte direkt. Nej, det är det inte alls. Nej, nej, nej. Man kan träffas även utanför såna här arrangemang. Ja, man kan relaxa, men det finns det annars att göra. På en skala 1-10 lastbilar, hur många lastbilar får den här färgen? Alltså så, ja. Vad ska jag säga? 8, va? 7-8, ja. You're going to Singapore? I'm going back to Singapore after this job. As I said, I have a very good boss. Singapore better than this? Definitely, yeah. People are great, you know. Nu ska ni få träffa skaparen bakom den här emaljkonsten. En av Blekingens många konstnärer, Susanne Demone. Varför är emalj ett så spännande material? Jag tycker emalj är spännande för att det är alltså en hel process man jobbar med. Man börjar med att förbereda sin plåt och sen lägger man på sin emaljslicka, färg alltså. Och man kan alltså jobba i olika skikt. Får det så här genomskinligt ytan, alltså man ser nästan rakt igenom den. Och det tycker jag är alltså väldigt vackert och det kan bli väldigt effektfullt. Man kan kalla det ett hantverk? Ja, absolut är det ett hantverk eftersom man då har sin plåt som man jobbar med och sen stoppar in den här grejen i ugnen och bränner den. Och det är en liten process i det hela. Är du aldrig skraj då? För det kan ju bli, du vet inte riktigt hur det kommer att bli. Skraj får man inte vara alltså, utan det är ju den här spänningen som är det häftiga i det hela. När man stoppar in den i ugnen och sen plockar man ut den och då är den alltså riktigt glödande röd. Och sen förändras färgen när man tittar på den under tiden. Och då kan du lägga på nya färger igen? Efter den har kallnat så kan man lägga på nya färger igen. Och jobba sådär ett antal gånger. Just nu förbereder du inför en stor utställning i maj i Ronneby. Ja, det stämmer, det på Massmanska kvarnen här i Ronneby. Lycka till. Tack så mycket. Nu blir det mer konst tillsammans med Stig-Åke Stornacke. Om konst är kraft och poesi,
Då är Erik Reimhult på Smålandssalongen i Värnamo en riktig konstnär. Hans myskoxe är ett vackert kraftpaket. Men hans skenande hästar väcker min längtan efter ett livets vildhet. I sitt verk lägger han musten och hjärtats otyglade skönhet synlig. Vi borde alla rida på känslotopparna lite mer. Det är också på samma salong Håkan Nyberg. Middag heter målningen. Släktskap med Peter Dahls personteckning. Men också ett syfte med målningen som är skamlöst synligt. Nämligen hur man ställer människor utanför. Några sitter vackert och speglar sin fåfänga i varandra. Och andra ställer man som sagt utanför. Det är så det går till i den grymma världen och i det fina livet. Till slut i Värnamo. I en livsens spiral placerar Karin Håkansson massor med folk. Men jag har stannat upp framför den här. En käck och kavat liten pojke, en barndomens scout. Han som drack ögonkakao. Den lilla godingen gör mig glad. Vårsalongen i Helsingborg. Ur en formidabel uppsjö av bilder väljer jag målarinnan, norrbottniska jazzsångerskan Margareta Granvik. Hon vet att vi måste hålla vargen i oss vid liv. Vreden och sinnligheten och kanske kåtheten. Lars Lerin gör Sveriges finaste akvareller. Om ensamma och plågade hus gör han bilder. Sagor om ödsliga hus med ödsliga fönster. Och dessa lutande hus med sin eviga ensamhet. Lika lutande och lika ödsligt ensamma som vi i våra liv och våra hjärtan. Och så Anton Corbijn, nu i Malmö. Plåtaren som kan fotografera idolerna, som får och kan. Och han som gör det så outsägligt naket och bra. Konst blir till när man söker och ser sin själ i en annans ögon. Det vet Corbijn. Vi är tillbaka på Kulturcentrum här i Ronneby och det här är konsthallen där olika utställningar avlöser varandra året runt. En bok eller en sida, en tidning kan ju faktiskt också vara konst med bokstäverna, layouten. Och nu har Småland fått en egen litterär tidskrift med både spännande form och mycket innehåll. Det första numret kommer den här veckan. Det är ju främst en, vad ska jag säga, skönlitterär tidskrift. När han slutligen kysste henne inträffade något drömlikt och oförklarligt. Det blev som för en blind. När hon återigen blev seende. Ja, oja. Och som sagt, det finns ju redan en nationell prägel just därför att... Så Iris är så mycket det kvinnan och det blommande gudinnan, seendet. Och ett mycket vackert ord. Jag tror inte att man kommer att uppleva den som högtravande. Alltså både layouten men också delvis tycker jag innehållet säger emot det. Det roligaste med att vara redaktör är när man öppnar ett tjockt kuvert och det ligger något väldigt bra där inne som man kan publicera i tidningen. Det är det roligaste. Julaftonskänslan när det kommer nya texter. Han hade en lykta med sig som han ställde vid sängen. I skenet en nymåne milda. Fanns rött och gult. Fanns minnet av hennes längtan till att tända eldar. Medan han klädde av henne tände lyktskenet det barmhärtigt ljusdunkla, en lyster i hennes hud som fick henne att glömma tideräkningens tagg. Glömma kroppslig blygsel. Glömma ung, gammal, ful, vacker. När jag fick höra talas om tidskriften Iris så tänkte jag äntligen en småländsk litterär tidskrift, den behövs. De som kommer att läsa Iris tror jag, det är först och främst de som går och drömmer om att själva skriva tror jag. Så gjorde jag på den tiden jag gick och drömde om det. Och det blir ju så om den här nu kommer att gå bra, vilket vi förutsätter, att
de småländska konstnärerna kommer att komma med mycket mer i bilden här, ja, än vad som är i första numret. Inte bara på omslaget utan också inne i, ja, bilden. Alltså. Vi har försökt behålla anknytningen på så sätt att antingen ska författaren vara från Småland, utflyttad eller inflyttad, eller också ska texten ha anknytning till Småland så rent innehållsmässigt. Så att, gärna både och, det är naturligtvis det allra bästa. Men det är viktigt, för det här forumet finns inte idag. Den här platsen för småländska författare och småländska skribenter. Erotiken är ju både enastående och banal, om man säger så, vad vidunderlig. Men det är viktigt, men det är svårt att skriva om erotik. Det är bland det svåraste man kan ge sig på där, för att det står ju hela tiden, schablonerna står och lurar, va? Det blir så lätt platt och dumt och fånigt bara, man inte aktar sig. När den smekte henne träffades hon som av en kittlande stöt. Ingen hade rört vid henne så. Han hade hudsinne, var sensibel och lyhörd, gav tid att vara, tid att följa. Hon som annars brukade vara rädd kände sig uppburen och oinskränkt, förvånad över att det fanns samtidighet mellan man och kvinna. Hur är det litterära livet i Blekinge? Ja, det är ett litet landskap och vi är inte så många författare här. Jag tror inte jag har glömt någon, men jag räknade ut att vi är tre stycken och det är Meta Ottosson som mest översätter barnböcker. Jag som skriver barnböcker och Per Nilsson som skriver ungdomsböcker. Så att vi är tre professionella och vi sysslar alla med barn. Vad beror det på, tror du? Jag vet inte, men det... det måste vara en slump egentligen. Men kanske kan man ändå säga att det finns någon tradition här med Alice Tegnér. När jag hade varit gift några år, jag hade två duktiga pojkar, så satt jag med dem i knät och tittade i bilderböcker med barnkammarrim. Och jag läste det för dem. Nej, mamma ska inte läsa, mamma ska sjunga, så. Baba, vita lamm, har du någon öl? Så du lilla videon, än så är det vinter. Är det någon utav alla barnvisorna som fru Tegnér tycker särskilt mycket om? Ja, till exempel den här, när lillan kom till jorden. När lillan kom till jorden, det var i maj när djuken går, sa mamma. Alltså dina böcker om lilla syster kanin, om möss och om alla möjliga, det är sånt som jag tror de flesta småbarnsföräldrar har läst de sista 15 åren i alla fall. Mm. Samtidigt är det så roliga att läsa för vuxna. Vad beror det på? Alltså jag tror att man, när man skriver barnböcker så måste man tänka sig att man har en väldigt bred publik. Man köper en bok till ett barn, men barnet själv kan inte läsa. Så alltså måste mamma läsa den 100 gånger och pappa kanske 10 gånger och mormor och farmor. Så man har alltså en publik där de flesta är vuxna. Och man måste ge dem någonting också. Man skriver för hela familjen på något sätt och måste göra en familjeföreställning. På söndag så kommer en riktig pianokonstnär att spela på just den här flygeln. En skåning som nu är bosatt i Paris men som är hemma på turné. Det finns vissa saker av Beethoven som man bara spela två toner så vet folk redan om jag gör så här.
Jag menar, det är ingen som tar fel, de säger inte Chopin eller... och så och bara, det kändes det, om man bara gör så här... Då vet alla, oh ja, für Elise, som alla har suttit och klinkat på. Så Beethoven har en omedelbarhet som är rolig att få folk att upptäcka på djupet. Va? Det bästa med att vara musiker och pianist är ju att tänk själv att få betalt för att ge folk glädje och lycka. Det är få yrken som kan tävla i det. Och nu att vara på turné med Beethovens musik, det är ju musik som verkligen är livskraften själv. Utmanande med att spela för ungdomar är just att det är den mest krävande publik som finns. De ger en ungefär, ska vi säga, de ger kanske 20 sekunder att övertyga dem att de ska lyssna. En vanlig skolad så att säga, konsertpublik, de sitter där snällt och klappar på rätt ställe, även om konserten kanske inte är en höjdare. En ungdomspublik, de kör över det totalt. Musik är, tror jag, det, där vi kommer en andlig dimension närmast. Det är det mest direkta, där vi känner att vara människa är något stort. Va? Kiki, var det du som spelade? Det är alldeles lysande. Nu ska vi ta en titt på vad som händer på de sydsvenska teaterscenerna. I Danmark, i Norge och i Sverige. Du trodde jag var slut, Albrecht av Mecklenburg. Hon är ett monster. En häxa, ett vidunder. En kyss. Du fick en nyss. Men en kyss till. Något som du vet. Kyss till. Ah! Vad säger du nu, herr Fjällä? Jag var håkig. Ja, det må jag pröva. Men gud ska herr Fjällä. Herr Fjällä. Har ni inte fattat det här ännu? Den gamla kossan, den härsna gyckefittan som maskarna har för länge sedan checkat upp livmodern på det. Och ser hon stor i truten i sin ofruktbarhet. Men Roddy, inte såna uttryck rakt ut i livet inför våra barn. Våra barn är ju flickor och flickor tål inte levnadsvisdom särskilt bra. Om jag bara skulle uppnå rätt tillstånd. Där har vi det, där jag fastar. Vad i helvete, är det någon jävla filminspelning eller vad är det frågan om? Alla planer blev grusplaner! Men varför spelar hon just den salmen? Hon spelar den så illa, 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 illa! Vilka menar att hon slutar? Ja, tack. Förresten gör inte det. Det blir inte bättre för att hon slutar. Låter fan, Signe. Skulle du inte försöka gå ut ett litet tag i alla fall?
Nordström står laxarna och vilar för språnget upp i forsen. Och här sker strykning av lax med håg på samma sätt som det skett i hundratals år. Det här är genuin blekingsk kultur. Laxfisket i Mörrum har gamla anor och varit ett kungligt fiske under århundraden. Nu är detta sportfiskarnas Eldorado. Sydluffan ska ta med till Lilla Hawaii. Jo, det är faktiskt sant. För i folkmun kallas hon så. Hasslö i Blekinge skärgård. I'm gonna keep moving. I've gotta keep moving. Lilla Hawaii. Nåja, så litet är det inte och så värst likt Hawaii är det inte heller. Nej, det här liknar precis den fiskeö det är. Fiskestugorna ser ut som fiskestugor, båthusen som båthus. Utan bjäfs, utan kitsch. Farfar var fiskare, morfar var fiskare. Pratas alltid fiske hemma fast han är fiskare. Han är en av de få kvarvarande yrkesfiskarna. Vad jävla larm i hamnen jämt och ständer alltid i rörelse. Hassle är annars mest känt för att Fabian Månsson föddes här. Och vem är det då, tänker du kanske? Så tänkte faktiskt jag också. Socialdemokrat kan man säga. En lite högre uppsatt. Den agitator, författare och riksdagsman blev med tiden tämligen fet. Enligt en senare avbildning jättestor. Min Fabian Månsson-vandring landar vid hans alldeles egna begravningsplats med strandetomt. Hasslö är inte någon förtrollande ö. Den är lika magisk som stekt strömming. Här ligger snarare en är av kära, salt och bingolotto. Fast under den tunna ytan av trött vanlighet finns en bubblande, lite strävcharm som bara väntar på att bli upptäckt. Här, där tvätten matchar stugans knutar. Här, där norra Europas godaste vinerbröd finns, stora som pannkakor, serverade i en ren, fräsch och rätt charmlös miljö. Vad är det som säljer bäst då? Ja, det är väl vinbröderna tror jag. Och hasslölimpa. Hasslölimpa? Ja. Det är specialitet här. Ja, det är hemligt att se. Tillbaka till Sven-Åke Fiskare. Det har alltid varit kul att hålla på med någon. Man kan inte bara fiska. Måste jag ha någonting annat också att göra. Ut i hamnen ligger skutan. Som en gång kallades Hasslös Elvis Presley och lärde töserna dansa twist på gamla Café Loppan. Här är sjö man kan få ro. Något bageri är det inte längre, nu är det en pub. Fast det har faktiskt varit bageri här ända sedan 1680. Så det är ett kulturhus. Ja. Nu ska vi på en riktig klubbrunda tillsammans med malmöiterna Dr. Rock och Nisse Hedberg från Wilmer X. Hallå! Vi har sett presentera SÖS här och ren slump stöter på sångerska och gör skivor själv och sjunger på vår skiva. Hej, jag är Dr. Rock. Hej, Dr. Rock. Du är från byn. Det verkar vara ett enormt utbud. Idag är det onsdag, det verkar vara konsert överallt. Är det alltid så? Nej, det är det inte, men onsdag är en bra kväll att gå ut på här i Köpenhamn tycker jag. Det är inte så mycket röj från... Från svenskan? Nej. Från the suburbs. Var brukar de stora banden spela nu för tiden?
Är det Falconer-teatern och Vega? Det är Vega som är det nya jättebra stället. Det finns en liten scen och en stor scen och det är kul ställe, det är fint där. Serverar de öl där också? Ja. Det gör de överallt i Danmark. Det verkar bra alltså, så jag litar på att det blir kanon. Det ser ut som ett Folkets hus från 50-talet igår. Ja, inte det här va? Men, nej, det här är väl mer psykedelisk 60-tal. Nej, inredningen så är rätt flummig. Vi spelar rätt mycket här på 80-talet. Kommer ni göra det igen, tror du? Ingen aning alltså. Kanske, jag vet inte ens om vi ska spela med i Sverige, får man ju se. Du, Ho kommer hit om ett par veckor. Ska du åka och titta på dem? Ho? Nej, jag tyckte de var bättre för några år sedan, 30 år sedan ungefär. Jag tror jag hoppar över det faktiskt. Vi har ju varit lite utanför de vanliga ställena idag. Det känns som att Köpenhamn, att det är oändligt stort bara man går bortom turistgatan. Ja. Det råkade väl vara en bra dag, hörde vi från någon som sa det. Det är onsdag en bra dag, men visst, det känns, det är en storstad ju. På vår sida på Polen händer det en hel del också. Ett band som jag tycker också borde lagt av för 30 år sedan, det är The Sweet. Men är man nostalgiker så är det alltid kul att höra Ballroom Blitz. Sen kommer ett av Sveriges bästa popband tycker jag, Hardy Nils, som kommer att spela i Malmö. Det tänker inte jag missa. Det kan bli hur bra som helst. Jag kunde fånga ett ögonblick som få. Nu efter ska och reggae i Köpenhamn så är veckans ordinering faktiskt också från Västindien. Det är Salt Fish, ett av de bästa nya banden tycker jag inom sån Karibien, salsa, calypso. Om två veckor så packar vi väskorna igen. Då tar vi er med till den här regionens största kultur- och nöjesstad. Just det, för då besöker Sydsvenska journalen Broderfolket i Köpenhamn. På gensyn!